Tjenare, tjenare, hej på er allihopa. Hur har ni där ute i etern? Har ni det bra? Själv har jag haft det riktigt bra för igår. Eller ja, idag är det ju söndag, idag är det ju kanelbullens dag. Så då får de ju faktiskt äta kanelbullar, eller har fått käka kanelbullar. Så jag har käkat fyra stycken. Fyra stycken tänker ni. Hur fasiken, hur orkar du med det? Ja, det var ju bara till att dela upp dem lite. Så det var inga problem så. Så ja. Det här blir en liten kort vlogg idag, för jag vet inte riktigt allt vad jag ska säga heller idag. Jag bara gör dem lite lätt som jag bara gör dem. Utan manus. Utan planering. Ingenting. Jag bara gör dem. Och det är ju bra i och för sig. Tror jag i alla fall. Det är tunnelbana nu på TV samtidigt som jag spelar in detta. Så ja, jag har inte på ljudet för det kan bli. Ja, copyright strike. Det kan bli att den här tvingas tas ner då. Och det vill jag ju inte att den ska bli. Jag har också lyssnat, jag har inte lyssnat färdigt på den här boken Berätta aldrig det här som Frida Boisen har skrivit. Jag säger bara läs den, lyssna på den. Jag säger bara det. Den är gripande. Väldigt gripande. Och jag tänkte jag ska eventuellt då göra en recension på den när jag har lyssnat färdigt och så. Så ni får höra min recension. Troligtvis, kanske. Jag har tänkt på det, men vi får väl se. Men vi ses i nästa vlogg. Ha det gött nu. Hej!